Hej, Johan Falk heter jag, matte-fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är den fjärde och sista videon om Clausmetoden, den presentation som jag håller på matematikbiennalen i Umeå i år 2014. Clausmetoden är ett sätt att konkretisera kursplanerna för gymnasiematten. Vi har kollat på hur det kan användas för att tolka centralt innehåll och för att tolka kunskapskraven. Och nu tänkte jag prata om vad Clausmetoden kan liksom ge lärare, bidra till för arbetet, det dagliga arbetet för lärare. Och vad som kan hända i framtiden med Clausmetoden. Och jag skulle vilja säga att för många lärare så spelar inte Clausmetoden någon roll. Om man inte kollar så mycket i kursplanerna i sin undervisning, man liksom kör efter boken, använder nationella prov för att veta att man har betyg på ungefär rätt nivå, så kan man liksom utan problem ignorera Clausmetoden och leva alldeles bra. Och det är helt okej. Lärare ska inte behöva engagera sig på den här nivån för att göra sitt jobb. Men liksom, det finns böcker, det finns nationella prov, det finns kollegor man kan prata med när man fastnar eller frågar saker. Liksom så här, kör på det, det är helt okej och jag är glad ändå. Men om man är en lärare som då och då kollar i kursplanen för att man funderar över någonting eller så där, vill byta ut något avsnitt eller ändra på något sätt man undervisar och frågar sig, vad tänker egentligen kursplanen, vad säger kursplanen om det här? Eller vad säger kursplanen om olika betygsnivåer när det handlar om kommunikationsförmågan? Då kan Clausmetoden vara användbar. För den blir ett skal utanpå kursplanen som är lättare att förstå. Där det är tolkat så man inte behöver göra en tolkning själv. Det innebär att det finns mindre risk för stora variationer i tolkningar. Använder man den här så hamnar lärares förståelse och användning av kursplanen närmare varandra. Det finns någonting som man vet att andra tycker att det är så här kursplanen tolkas. Sen kan man förstås gå vidare och gräva i kursplanen och det är väl nyttigt, eller det är klart att det är nyttigt. Men man kan använda Clausmetoden för att få en uppfattning om vad kursplanen säger. Och det här i sin tur då, att man kan förstå kursplanen bättre, ger större möjlighet till att variera sin undervisning och variera hur man gör bedömningar, vilka bedömningsformer man använder, utan att det blir olika saker man bedömer och olika saker man undervisar. Man kan göra på olika sätt men fortfarande mot samma mål, samma liksom innehåll, samma målsättningar och sånt där. Och det gör att man har någon undervisning och bedömning som är likvärdig utan att liksom, all undervisning och bedömning är likadan. Och det är ganska trevligt. Så. Sen finns det en kategori med lärare som gillar att djupdyka i kursplaner och andra styrdokument. För dem så tror jag att Clausmetoden kan vara extra intressant för att då har man en utgångspunkt, någonting nedskrivet och liksom någorlunda välformulerat som säger så här kan man tolka kursplanen. Så kan man utgå från det och diskutera och tycka att det här stämmer inte eller det här var intressant eller har det någon som tycker så här. Och det är en bra utgångspunkt för att få bra diskussioner och därmed ökad samsyn. Så att lärare på olika skolor och olika delar av Sverige liksom ser på kursplanerna på ungefär samma sätt. Och jag hoppas att lärare kommer vilja engagera sig och granska och kritisera Clausmetoden så att den kan förbättras. Och jag hoppas att lärare också kan engagera sig att förbättra den. Liksom ge förslag på att det borde vara formulerat på det här viset eller vi har helt och hållet missat den här aspekten eller något sånt. Och i slutändan, eller så småningom, så hoppas jag att Clausmetoden inte är någonting som några få lärare har producerat och liksom ger till andra lärare och säger så här gjorde vi, nu ska ni använda det. Utan det är någonting som många lärare använder och skapar och formar tillsammans. Och vi kan säga att det här är så som de flesta mattelärare i Sverige tycker att kursplanen bör tolkas. Och det behöver inte alls vara så som Clausmetoden ser ut just nu, för den ska vidare arbetas. Liksom. Det finns saker som måste förbättras där. Men man har någonstans att börja i alla fall. Så, det är mina förhoppningar. Det är ju lite ambitiöst förstås, men jag är lite ambitiös också. Det är Clausmetoden. Om du vill veta mer så gå till den här adressen tinyurl.com/matte-konkret. Så hittar du huvuddokumentet för Clausmetoden. Där står det sammanfattat vad det är för någonting. De här olika kunskapskraven finns med, sammanfattade.
Det finns en länk till det stora dokumentet där kunskapskraven motiveras, konkretiseringen av kunskapskrav motiveras. Och det finns också länkar till de konkretiseringar av centralt innehåll som finns. Så kan man kolla på dem. Det finns en länk också till ett dokument om man vill jobba själv med att konkretisera centralt innehåll för en kurs. Så finns det tips på hur man kan göra och gå tillväga för att göra det på ett bra vis. Så, tack så mycket för att du har lyssnat. Skriv gärna frågor här på YouTube-videon. Du kan hitta mig på lite olika ställen. Twitter heter jag Magister Falk. Jag har en blogg som heter magisterfalk.wordpress.com. Du går och mejla mig på johan.falk@rudbeck.se. Ja, då så. Tack så mycket. Hej då.